Då ska vi se hur mycket gardinen här krymper på längden. Den är 3,5 meter och den krymper 0,25 procent på längden. Och här Eftersom det är en ganska liten andel här, 0,25 procent, så kommer den här krympningen att bli väldigt liten. Så jag gör om de här meterna till centimeter i alla fall. 3,5 meter lång. Jag kan skriva 5,0 meter. Det här då i, i centimeter. Det är ju då 350 centimeter. Det går 100 centimeter på en meter. Så jag tar de här 350 centimeterna då. Och multiplicerar det med 0,25 skrivet i decimalform. 0,00. Den här siffran är ju hundradelsiffran siffran. Så skriver jag 25. Sådär. Och det där är 0,875 cm. Så det här då blir ju 8,75 mm. Eller så svarar jag så här i centimeter. Det här är också detsamma som 8,75 mm. Så det är inte så mycket som den krymper här på längden.